Hej, jag heter Julia. Jag är 26 år, bor i Stockholm och väntar mitt första barn. I den här serien kommer ni att följa mig genom hela min graviditet. Hej allihopa, det är Julia här. Tack så jättemycket för alla jättefina kommentarer och all pepp på förra avsnittet. Jag blev jätteglad. Jätteförvånad och jätteglad. Det känns ännu roligare att vara med här. Nu känns det som att man har liksom uppbackning från massa asgrymma tjejer. Nu är jag i vecka 23. Lite mer än halvvägs. Tack Gud för det. Jag kan visa hur magen ser ut. Ja, den är inte så direkt liten. Jo, för 2 veckor sedan så var vi på ultraljud. På RUL, rutinultraljud. Hej, nu är vi på väg till läkarhuset och ska kolla vad det blir. Vi är såklart väldigt nervösa och en dag som typ jag har räknat ner till i 3 månaders tid. Inte bara för att se vad det blir för kön utan även... Så letar de också efter eventuella missbildningar och om det saknas någonting eller är någonting för mycket. Och så skulle vi valde att kolla könet. Mycket för att det har varit så himla overkligt för mig. Jag har inte kunnat relatera till det i magen. Alltså det känns typ som en väldigt, väldigt mycket som en alien. Inte så härligt, utan det var ganska läskigt. Och då ville jag kolla vad det var för att kunna få en tydligare bild och för att liksom kunna skapa ett bättre band till den där inne. Då har vi varit kollat. Och det blev en med snopp. De hade svårt att se vad det var. De var på att mecka skitlänge sedan. Och här ser ni, ja här ser man lite en snopp. Och så var det som på riktigt världens minsta riskorn. Jag är ju helt i chock såklart. Jag vet inte, jag bara... Så känner jag mig. Men jag är glad att allt såg bra ut. Men jag är chockad och nu... Ska man vänja sig vid det här, jag vet inte. Ja. Både jag och min kille trodde att det var en tjej. Fast jag har hela tiden sagt så här, ja men det är en kille, det är en kille, det är en kille. För att vänja mig vid tanken att det skulle kunna vara en kille. Men innerst inne så har jag ju bara, det måste vara en tjej, låt det vara en tjej. Så bara var det inte det. Och vi kom ut därifrån och var fortfarande i chock. Och vi skulle så här, fira och gå på, till gå och köpa vår första lilla klädesplagg. Och vi skulle ha en underbar dag. Andreas hade tagit ledigt. Men jag bara blev så här... Det kom upp så mycket konstiga känslor i kroppen så slutade med att jag typ satt och grinade på golvet. Och nu kommer säkert många bara, men gud vad du är otacksam, du ska vara glad att den var frisk. Och det är klart att jag är glad att den är frisk. Men den chocken det är att typ bli gravid, att ha någon i magen och sen bara, okej, det är också en liten penis som håller på att utvecklas i min mage. Jag håller på att skapa ett annat kön. Alltså det är så sjukt. Det är en sjuk känsla. Sen ringde alla mina kompisar och berättade vad det blev. Och de blev skitglada och bara, men det är bra att sådana som medvetna kvinnor får söner så man kan uppfostra dem till att bli feministiska, underbara, fantastiska, ödmjuka män. Vilket, ja, det är sant. Men jag blir bara så rädd, typ. Men en grej som jag däremot tycker är lite jobbig är... Tänk om nästa gång, och nästa gång, och nästa gång, och nästa gång, så blir det också killar. Då kommer jag bli som Victoria Beckham. Och sitta där med ett fotbollslag med små män och liksom... Ja, alltså det är lite läskigt. För då hade jag också tänkt, jag bara, för att jag mått så dåligt med min graviditet. Jag bara, men... Jag vet inte ens om jag pallar att göra det här igen, liksom. Men nu måste jag göra det igen, för jag vill ha min lilla tjej. Och hon kommer väl om några år. Oj, nu blinkar något konstigt här.
Jag ska verkligen försöka vara så sjukt ärlig i den här serien om såklart min upplevelse av graviditet. Det är inte allas upplevelse, men jag har saknat ärlighet. Jag har saknat någon som inte var, åh, det är så mysigt att vara gravid. Och det värsta jag vet, det är folk som säger så här: njut nu av graviditeten. Njut. Ja, men du ska vara typ som en sjuk person i 9 månader nu. Men njut av det. Har du bytt benet? Njut av det. Du är förkyld av influensa, men njut av det. Det är väl härligt. Det är bara en gång i livet. Om du har tur kan du få bli sjuk. Alltså, hela den grejen, njuta, finns ingenting att njuta av. Tycker jag. Om ni kommer på det så skriv gärna här nere. Och folk som bara, du, graviditet är ingen sjukdom. Fast det är ju typ det. Och hade killar varit gravida, då hade det sett som en sjukdom. För då hade de varit sjukskrivna från dag 1. Jag lovar och svär på Gud. Men vi kvinnor ska bara orka med det. Vi är gjorda för det här. Så det är bara att jobba typ tills en vecka innan förlossningen. Det är ingen sjukdom, utan njut nu av din graviditet. Jag vill väldigt gärna ha den här, en bebis, men resan dit har varit mycket jobbigare än vad jag någonsin har kunnat fantisera om. Någonsin. Och jag har ändå läst mycket så här mammabloggar sen senaste typ 5 åren liksom, för jag tycker det är så intressant. Men det är bara så här, det är så härligt att vara gravid. Jag har aldrig känt mig så vacker som jag när jag var gravid. Jag har bara aldrig känt mig så ful. Svullen av så här vattensvullen, klumpig, ofräsch. Nej, vacker. Nej. Nej. Det vet jag inte. Glöm inte att prenumerera på kanalen. Och ställ frågor här nere i kommentarschosan, så lovar jag att svara på alla dem. Och tack för att ni tittar.